lyssna till Himmel och Pannkaka. Det är ju bara jag här. Ulrika, hon är faktiskt på sportlov. Det kanske några av er är också. Men Toini, hon skulle ju vara här. Jag vet inte vart den busen har tagit vägen. Jag tror att ni får kanske hjälpa mig att leta. Kom så går vi och letar. Alltså, jag hittar den ingenstans. Jag vet inte vad i hela friden. Låter det från burken? Jag tror att det låter från burken. Jag måste kolla. Nej, men Toini! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Hej! Vad gjorde du i burken? Jag blev så himla nyfiken på vad du hade gömt där. Så jag skulle bara kika lite. Men så trillade jag i. Och sedan kom någon och la locket på. Men vilket äventyr. Blev du nog rädd då? Ja, mest lite paff. Men nu vet jag vad som finns i burken. Ja, det förstår jag att du vet. Men vi kanske ska ge barnen en chans att gissa innan du avsäger. Det tycker jag. Är det någon som vet vad det var? Kommer du ihåg ledtrådarna? Ledtrådarna var att det var någonting som är tungt och som man kan behöva få se långt bort. Precis. Mm. Några gissningar. Vad ska du säga? Det är en kikare. Ja, det är det. Det är en kikare. Oj, ska vi se åt vilket håll vi ska ha den. Sådär. Man kan se jättelångt bort. Kan du se Ulrika? Nej, du, hon är nog i skidbacken någonstans och det är långt, långt bort. Så riktigt så långt kan jag nog inte se. Hon är ju på sportlov. Det har jag berättat för barnen redan, men nu säger jag till dig också. Hoppas hon hade riktigt, riktigt bra. Mm, det hoppas vi verkligen. Och det är säkert flera barn som är på sportlov också. Då hoppas vi att de också har det bra, visst? Ja. Ja, precis. Kikarna. Vet du, en sån här kikare, den hade Jesus föräldrar behövt en gång. Varför då? Ja, för de hade tappat bort Jesus. Oj, hade han gått vilse? Faktiskt hade inte han gått vilse, men de hade tappat bort honom kan man säga. Det var så här att han hade varit med sina föräldrar i templet i Jerusalem. I kyrkan alltså? Ja, precis, det som är kyrka, exakt. Och så när de skulle gå hem, då hittade de inte Jesus. Men de tänkte att men vi går, han har säkert sprungit förväg lite grann. Men sen när de började gå så upptäckte de att han var ingenstans där. Oj, de måste ha blivit jätteoroliga. Mm, precis. De blev jätteoroliga. För de fick ju vända tillbaka då och leta efter honom. Så de gick tillbaka till Jerusalem, staden där de hade varit, och började leta. Och de letade jättelänge. Hur gick det? Hittade de honom? Mm, jo, till sist så hittade de honom faktiskt. Han var i templet. Mm. Okej, så han var inte vilse? Nej, han var inte det. Han verkade trivas väldigt bra där. Han kände sig riktigt hemma faktiskt i templet. Mm. Och där man känner sig hemma, där vill man ju stanna. Ja, så är det ju. Precis så är det. Men var känner du dig hemma någonstans då? Mm, jag känner mig faktiskt hemma när jag är hemma. I alla fall om det är så att ingen bråkar utan vi har det mysigt. Men jag kan även känna mig väldigt hemma här i kyrkan. För här trivs jag och här känner jag mig trygg och fri. Mm. Du då, Malin, var känner du dig hemma? Jo, men faktiskt, det här med trygg och fri tycker jag var bra. Jag känner mig också hemma när jag känner mig trygg och fri. Och det kan ju vara lite olika platser. Det kan ju vara hemma och det kan vara hos en kompis eller hos mina föräldrar. Eller faktiskt så är det så att jag kan också känna mig trygg och fri när jag ber. Och då blir det ju som att jag kan känna mig hemma typ nästan vart som helst. Men vad bra att
då kan du ha din favoritplats alltid med dig. Ja, precis så är det ju. Ja. Mm. För när jag ber så känner jag mig trygg. Och jag tänkte att jag kanske skulle lära dig en bön också, om du vill. Ja, det vill jag. Mm. Vilken? Gud som haver barnen kär, kan du den? Den kan inte jag. Nej, jag misstänkte det. Men jag tror att en del barn där hemma kanske kan den. Så jag tänkte att vi kunde be den tillsammans, så kunde vi lära Toyn i den. Mm. Så då ber vi. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Amen. Oj, vilken fin bön. Den vill jag hemskt gärna lära mig. Mm. Ska vi testa tillsammans? Ja, men det gör vi. Absolut. Ja. Och om man vill så kan man knäppa händerna så här. Det är lite olika hur man gör. En del knäpper händerna och en del gör inte det. Så här? Ja, precis. Mm. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Amen. Oj, vilken bra bön. Den får vi ha med oss, vart vi än går. Att Gud alltid är med oss. Precis. Och vi ska faktiskt pyssla också någonting som har att göra med en plats. Vi ska pyssla min favoritplats idag. Då gör vi det. Mm. Vad har vi här? Det är min favoritplats. Oj, wow. Vad är det för en plats? Det är den här kyrkan. Önäste kyrka. Och ser du Malin? Där är du, ser du? Ja, där är nog jag. Och där är Ulrika. Ja. Och det här, är det du då? Det är jag. Ja, men du, vad fint. Tidigare så hade jag aldrig varit här i kyrkan. Men nu är den här en av mina absoluta favoritplatser. Mm. Här känner jag mig trygg. Det är ju jättebra. Mm. Och vet du, en annan bra plats som faktiskt man kan känna sig hemma, det är ju i våran sång som vi brukar sjunga. Ja, trygg i Guds stora hjärta. Mm. Och där är vi allihopa, i Guds hjärta, där är vi alla. Så jag tänker att vi ska tända ljuset och sjunga sången. Ja, idag får vi klara oss utan Ulrika och gitarren. Mm, det får vi göra. Jag tror att vi klarar oss. Jo, ni får barnen hjälpa oss. Ni får ta i extra mycket tror jag, eftersom vi inte har någon gitarr och någon Ulrika här. Så, nu har vi tänt ljuset, då kan vi sjunga. I ditt stora hjärta har du mig. I ditt stora hjärta har du rum för mig. Du bryr dig om mig,
Gud ser du hör, i ditt stora hjärta har du mig. I ditt stora hjärta har du mig. I ditt stora hjärta har du rum för mig. Du bryr dig om mig, du ser, du hör. I ditt stora hjärta har du mig. Vet du vad, Malin, och vet ni vad, barnen? Nu har jag gömt någonting i kyrkburken. Har du det? Då ska vi ta fram den här. Mm-hmm. Och ledtråden kommer här. Det är någonting som man kan ha runt halsen. Och man kan gömma något inuti den. Mm-hmm. Någonting som du kan ha runt din hals. Och någonting kan gömmas inuti den. Och det var inte så lätt. Det var svåra ledtrådar, tyckte jag. Ni har två veckor på er att gissa. Ja, vilken tur. Jag behöver verkligen tid på att fundera på det här. Då ses vi om två veckor igen. Mm. Hej då! Hej då!